Tjena hörni, vi ska spela in ett specialavsnitt. Jag håller på att lägga in en grop och vi ska prata om något väldigt osvenskt. Pengar och vad jag tjänar på den här YouTube-kanalen. Gillar ni sådana här typer av filmer så stötta mig gärna. Och gillar det här klippet, där är väl kanske knappen. Gilla klippet och prenumerera jättegärna på kanalen, då blir jag superglad. Och så ska jag dela med mig av fler smaskiga detaljer. Men vi rullar igång. Och så kör vi. Vi syns snart. Idag ska vi har jobbat på här hela förmiddagen och laga 2 läckor. Det har gått jävligt bra. Men jag tänker så här, i det här klippet, nu ska vi göra något som är väldigt osvenskt. Jag tänkte vi ska prata om pengar. Och vad jag tjänar på den här YouTuben. Om det kan vara intressant för någon. Och det är ju lite sådär, ja vad ska man säga. Det är ju någonting osvenskt med att inte vilja prata om vad man tjänar och så. Nu har det ju faktiskt, det är så jäkla kul det att den här kanalen ändå på något sätt har gått så pass bra att den har ju börjat generera lite intäkter. Om än det inte är mycket så är det ju lite grann. Och vi ska ta och prata lite mer om det sen. Först ska jag ta och svara på några frågor. Jag fick ju faktiskt några frågor, men man märker ju det vilka som känner mig privat. För jag fick ganska många oseriösa frågor också. Och det är ju roligt det med, men det är ju ingenting jag behöver ta upp här i kanalen. Men de vettigaste frågorna är ju egentligen vilket märke jag tycker är bäst mellan Katt och Volvo. Och ska jag vara helt ärlig där, just nu som läget är så tycker jag bäst om den som fungerar mest problemfritt. För just nu känns det inte som att det är Volvo i alla fall. Sen har jag ju en förkärlek till katten ändå. Så jag måste nog ändå säga katten. Och sen det här med redskap, det var ju också en fråga. Och det är ju lite grann smaken som baken. Men jag håller ju ABL och faktiskt SMP väldigt högt som redskap. Jag har ju en SMP sländskopa som jag tycker funkar klockrent. Jag var lite skeptisk förut, men jag gillar den skarpt. Så om någon på ABL eller SMP kollar på det här så hör av er. Så kanske vi kan göra någon grej tillsammans. Det hade varit sjukt kul. Det var väl typ det. Sen är det svårt det där med skopor. Det är ju som sagt, det är ju helt och hållet en smaksak. Men det var väl det om det. Nu håller jag på att lägga igen här. Men jag tänker att vi ska prata om vad jag tjänar på YouTube. Och hur det kommer sig. Och här vill jag ju att ni ska förstå några saker. Man måste ju uppfylla vissa kriterier för att få ingå i ett sånt där YPP som det heter, YouTube Partner Program. Och då är det egentligen 2 kriterier. Är ju att du måste du måste ha 1000 prenumeranter och du måste ha haft 4000 visningstimmar den senaste 365 dagars perioden för att kunna ansöka om det här partnerprogrammet då. Sen beror det ju helt på vad du lägger upp för typ av content. Man kan ju bli nekad, vad heter det nu, det här tydligen. Men det är kriterierna: 1000 prenumeranter och minst 4000 visningstimmar det senaste året. Och jag trodde helt ärligt när jag började med det här inte att vi skulle komma dit, men vi är ju där. Och det är ju bara liksom att försöka bygga vidare på. Jag har ju aldrig, den här kanalen, för er som inte vet det, den började ju egentligen som en diskussion som jag hade med en kompis som också är i branschen. Att hur ska man, för det är så svår bransch att liksom hur man ska göra, och speciellt som ny och ung. Och då sa jag att det borde finnas någon YouTube som säger att ungefär så man får se hur det går till. Och det fanns ju inte det, så jag hittade ju då en nisch som inte var totalt sönderkörd. Som det kan vara med typ humor och matlagningsprogram, utan det här är ju som en väldigt speciell nisch. Och sen tycker jag det är väldigt kul. Och så har jag ju, som ni kanske har märkt, är ju ganska pratglad. Så det här är ju inget problem. Men tanken med den här kanalen för min del har ju aldrig varit att jag ska liksom tjäna pengar på den så. Och nu är det inte några jättehöga inkomster vi pratar om. Och sett till timmar man lägger på
Nu är det jävligt tur att jag får betalt för att köra grävmaskin, för att hade jag bara haft YouTuben så hade det inte... Då hade nog familjen gått hungrig. Men det jag tjänar på den, det är ju också, där ska vi separera på två saker. Då finns det något som heter CPM, och det är ett värde som är vad annonsörer betalar YouTube för att få visa sin reklam på min kanal. Och sen finns det något som heter RPM, och det är då vad jag får betalt av YouTube för att de ska få visa annonserna på min kanal. Och det skiljer sig lite grann, och det har ju med algoritmer och grejer att göra. Vad du gör för typer av videos, hur långa de är. Det är jättemycket som spelar in i vad som avgör hur mycket en film blir värd. Så att ingen film, man kan ju inte säga att men du har 150 kronor per 1000 visningar alltid. Utan det där diffar ju, det kan vara högt och det kan vara lågt. Men jag har märkt att längre filmer har en tendens att ge ett högre CPM som då också ger ett högre RPM, kan man säga. Men jag ska infoga lite bilder här eftersom när jag surrar, så ni får se. Och om man nu slår ut det ska man ju också ha med i tankarna. Alltså, nu filmar jag ju det här på arbetstid. Och jag har ju ett foto- och filmintresse. Och hade ju jättegärna velat byta till. Det är också det som är lite tråkigt. Jag hade ju jättegärna velat ha en annan typ av kamera. Men det är ju det att jag måste ju verkligen tänka på att kameran jag har ska vara anpassad för den hårda miljö som den lever i. Och det är ju lite både tråkigt och inte tråkigt. För jag hade jättegärna velat köpa en annan bättre kamera för er skull. Och många av de intäkterna som jag nu har börjat få från det här, det har ju mycket återinvesterats ju till er, typ med webbshop, och så ska jag ta fram några specialutgåvor på merch, och så hade jag tänkt hålla någon Instagram-tävling och så. Det är ju grejer som kommer tas från den budgeten då, är min tanke. Och så är det ju det när man lägger upp filmer, det sitter, alltså min tid, det må ju då vara, nu vet jag inte vad jag ska säga exakt, att och klippa ihop en sån här film, ja men det tar kanske, ja men säg lite styvt 10 timmar för mig att klippa ihop en sån här YouTube som ni kollar på nu. Och jag kanske har, ja men säg då att jag har runt en vanlig månad kanske runt 2000 från YouTube då, som jag måste skatta för också. Och så då är det ju då 10 timmar per film. Jag försöker lägga, nu är det inte alltid det kommer gå, men jag försöker få ut en film varje vecka. Det blir 40 timmar i månaden och så har jag 2000, alltså det blir inte så bra timpenning. Men jag gör ju som sagt, det är ju inte för pengarnas skull, utan det är ju mer för min egen skull, och att jag tycker det är fruktansvärt roligt att få dela med sig av det man pysslar med. Och så är det kul att kunna bidra med något. Det är som jag sagt tidigare. Det bästa som är för mig, det är ju när någon har skrivit antingen en kommentar eller på Instagram att liksom, vad fan, din film, den har verkligen hjälpt mig. Jag började tänka på ett annat sätt och jag förstår på ett annat sätt. Och det gör mig faktiskt på riktigt så jävla glad, och det är därför jag gör det här. Det är ju inte för någon annan sak. Och skulle nu den här YouTuben gå så fruktansvärt bra att den skulle börja generera mer intäkter, så hade jag ju ändå på något sätt försökt ge tillbaka det till er. Och det är ju inte så att jag kan sluta gräva, för då får jag ju ingen content. Så jag måste ju i vilket fall som är ju låst till att gräva. Men det är lite så det funkar. Och i dagsläget så tror jag att jag har fått... Jag klarade ju den här gränsen då med partner program som det heter i september. Och sen september har den här kanalen gett mig, jag tror det är 19 000. Så den har ju precis börjat täcka upp för drönare och kamera och sådär. Men sen är det också grejer som man inte tänker på. Och det är jävla vilket korv det är. Jag har ju lite extra prenumerationer. Alltså typ redigeringsprogram är ju en sån där extra utgift varje månad. Och sen måste man ju ha musik. Och då är det ju, man måste ju betala för rättigheter. Ja, och sen är det ju då kamerautrustningen och min tid. Men säg att säg att jag får, ja men typ som den här månaden tror jag blir typ 2,1 från YouTube. Då går ju säkert nästan 500 spänn i prenumerationer för att kunna leverera de här filmerna då.
Men det är ju bara roligt och som sagt det här är ju en jäkligt rolig grej och side business för mig. Så att det är inget mer med det egentligen. Men jag ska infoga bilder på det där och sen som sagt är det några frågor så ställ gärna dem. Så försöker jag svara på dem. Jag tycker i det långa loppet så jag tycker det är så jäkla kul eller jag är så fascinerad ändå på ett sätt att jag kan sitta här på mitt jobb och gräva och prata med er. Och så är det ju ändå som på något sätt att man får som en liten extra lön som jag då kan använda till att utveckla det här. Framförallt att utveckla det här med kanalen. Jag tycker det är fantastiskt hur det funkar. Men så är det med det. Och jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga om det. Men jag ska som sagt jag visar er bilder på hur det funkar det där med CPM, RPM och alltihop. Och som sagt det har gått väldigt bra idag. Vi lagade 2 läckor före lunch. Nu var ju då förvisso på samma ledning, men ändå är det ganska bra att få det klart till lunch. Och så tänker jag så här, för er som inte har hört det. Jag närmar mig på, nu vet jag inte som alla ni följer mig på Instagram, men det hade varit jätteguld, alltså jag hade blivit jätteglad om ni gjorde det. För att när jag kommer till 1000 följare där, det är typ så här 170 eller något kvar. Så jag tänkte anordna en tävling. Där vi ska lotta ut någonting. Jag jobbar febrilt för att göra en liten limiterad merch-grej. Och så tänkte jag lotta ut den kanske med någon flak av någon energidryck och grejer. När jag då kommer till 1000. Så hjälp mig gärna med det. Alltså och jag gillar ju det måste jag säga också. När jag väl har det på tråden. Jag tycker ju om det vi gör här. Alltså det känns ju mer och mer som att det blir som en community. Jag sitter här och gräver och pratar med mig själv. Men sen kommentarerna man får, alltså det är hjärtvärmande kan man säga. Och så känns det ju någonstans som att vi gör det tillsammans. Och jag gillar idén. Eller det är dit jag har velat komma med det här. Och lära ut. Få utlopp för det man faktiskt vet. Och om det är någon annan som funderar på YouTube så tycker jag att den människan ska köra. Man behöver inte ha så flashiga grejer. Eller så jag börjar med en kamera jag har filmat här med. Det är en Osmo Action 4 från DJI. Och den räcker och fullgott. Faktiskt, om än mitt intresse hade velat ha en annan kamera. Men den är ju liksom, den är snabb att sätta upp, snabb att börja filma. Och sen är det bara att börja filma och ha roligt. Och hitta. Alltså jag brinner ju för det här med entreprenad och anläggning och grävmaskin. Jag tycker det är fruktansvärt kul. Sen gäller det ju bara att liksom, man måste ju hitta någonting man brinner för. Och liksom känner att man kan. Och så är det ju bara att börja prata. Det är ju det som också, det tycker jag är svårt än idag. Alltså liksom att bara playa kameran och så bara låta det ske. Men det är oftast då också som det blir som bäst. Tycker jag. Sen så finns det mycket, jag hade ju jättegärna velat fota och filma betydligt mer och andra vinklar än det jag gör idag. Men jag måste ju någonstans ändå förhålla mig till beställaren som jag har. Och jobbet, alltså köra grävmaskin är ju det som går först för mig. Så jag har ju inte alltid tid att rigga upp massa andra vinklar och liksom så. Även om jag hade velat det så blir det svårt. Och jag hoppas ni har överseende med det. För i grund och botten så är jag ju bara en simpel grävmaskinist som tycker om att prata. Det här är ju bara min lilla sidosyssla som jag är, eller hobby eller vad man ska säga, som jag är intresserad av. Och då är det ju bra att jag kan använda den till de här två tillsammans. Så här. Om jag säger så. Men det var väl det om det. Vi ska ta och gå ut. Och ja, först ska vi ta och packa ihop. Kommer en flytt imorgon. Då är det bara att åka. Då blir jag vidare på nästa. Den här stränga vintern har ju satt oss i arbete. Kan man lugnt säga. Mr. Moneyman! Very good, you must go.
Yes! Det är ju du. Jag har ju precis suttit och sagt till YouTube hur dålig affär det här är för mig egentligen. För jag räknar ut att jag snittar ju typ 10 timmar per film. Alltså för att redigera och liksom. Och så säger du att i snitt nu sen typ efter jul har det varit typ så just över 2000. Och så 40 timmar i månaden, 2000. Vad blir det? 50 kronor timmen? Ja. Du får säga åt Frida, hon får börja redigera. Ja, anställa. Emil var tvungen att daska av spaden. Klart man ställer upp. SMP den håller för allt. Nej, men nu är det faktiskt inte så mycket kvar. Nu ska vi bara ta och städa ihop. Jag vet inte om jag sa det, men jag bokar en transport till imorgon. Så imorgon bitti åker vi vidare på nästa. Men jag vet inte om jag kommer filma. För den här filmen jag ska försöka göra. Nu vet jag inte ens hur lång den här filmen kommer bli. Men jag ska försöka göra så att den kommer inte nu på fredag. Nu är vi i början på mars, utan nästa fredag om 2 veckor då. Och som sagt, det har jag också inte heller kommit ihåg att säga. Jag har ju fått igång den här shoppen. Och jag har ju sett att det är ju faktiskt... det beställs ju faktiskt därifrån. Och det är ju jävligt... Jättegärna väl att när ni har beställt och fått era produkter, så ta gärna en händelse, en bild och lägg upp det som händelse eller som inlägg och tagga mig så att jag får se, så jag kan dela det vidare. För som sagt, jag vill ju att vi ska bli... Vi hörs imorgon, Niklas. Jajamän, bra jobbat. Detsamma. Jag vill ju att det här blir ju som en, ska man säga varumärke, men det blir ju lite grann som ett varumärke. Man vill ju, jag vill i alla fall att vi ska synas. Så tagga mig gärna så delar jag det vidare. Det var väl det jag ville säga. Nu ska jag ta och samla ihop här och så ska jag hoppa ut, så ska ni få se utifrån hur det blev. Ja, och sen är vi som färdig. Får vi se hur jag klipper ihop där. Det är ju det jag känner också. Och det är ju det också som är så jävla roligt när jag gör de här filmerna. Man lär ju sig någonting varje gång när man redigerar. Och det tycker jag är jävligt skoj. Jaha. Man blir glad för det lilla. Jag måste ju packa det så här lite grann som ett Tetris-pussel, för annars så ryms det inte på trailern. Det är ju gränsfall som det är. Ska vi ta här och bara... Nu tror jag inte det här gör någonting, men man vill ju väldigt gärna... I och med att vi har gått över någon skål så vill man ju inte att det ska vara... lämnat massa skit på vägen bara för att vi har drällt. Jag försöker samla upp det eller fösa åt sidan vars det inte syns. Typ sådär. Ska vi putta till paddan. Och det här är ju också, nu går vi mot varmare tider. Egentligen borde jag kanske ställa fram den här i solen. Men ställa när det fastnar i skopbotten så blir det inte... Paddan står inte riktigt säkert, eller vad jag nu ska säga. Säkert står den ju, men den står ju inte som så bra den hade kunnat stå. Så där är en liten bulle upp och så ska jag bara... Jag tar och ställer bara gräva. Så här. Parkar vi så här? Nej, det kan man inte göra. Jag har ju nog jag har ju som mina 2 sätt jag parkerar på. På vintern är det ju utsträckt och det är ju för att skydda kolvarna då in i cylindrarna från frost och sådär. Försöker man ta sig ner så långt man kan. Så här.
För då är ju det där är ju svårt, men man använder ju samtidigt inte, ja lite mer än det där kan man ju använda, men jag kommer ju inte ner något mer. Men då är cylindern på stickan och cylindern på bommen och cylindern på stickan är ju nu helt skyddad. Men annars när det är sommar, då är min go-to-parkering så här. Jag vet egentligen inte varför, det har bara blivit så. Det är som en signatur. Jag vet inte hur jag ska förklara. Men nu ska jag parkera och så ska vi gå ut och kika. Jag playar snart. Och där, nu är vi färdiga. Tänkte vi kan ta och kolla här först. Här har vi då grävt läcka och så har man ju lämnat. Det brukar ju bli så i och med att materialet när man gräver upp det så blir det inte lika kompakt när man lägger ner det igen. Så brukar det bli en bulle upp. Den här stenen skulle jag nog kanske ha gömt lite bättre. Nej, det är ett tjälstycke med en sten i. Det kommer bli bra. Nu hade ju ganska stora stenar men de ligger ju en bit ner här. Så de kommer ju inte synas till ytan sen. Och så med lite tur så, eller ja, så lär det ju bli. När det här har satt sig färdigt så kommer man inte behöva hit någon massa, utan då kommer det vara helt slätt. Så man bara behöver dra till det. Och det var ju det här jag pratade om. Nu när jag parkerar så här så är den här, där är ju som själva, där är ju en cylinder och så har du kolven här. Nu är ju den skyddad inuti den här. Från frost och men gud. Och samma sak med den här uppe. Och där kan ju vara någonting att tänka på, att det är fördelaktigt. Nu vet jag inte exakt hur stor skillnad det gör. Men det är ju att rekommendera att parkera så på vintern just för att ge grävaren lite extra skydd. För det är ju nog jävligt för oljan när det är kallt. De här är ju svårt, där kommer man inte hela vägen ner. Det är för att det tar ju stopp i backen före. Och när man har som mig väldigt mycket redskap, då ser det ut så här. Då har jag återfyllnadsskopa. Och i den lägger jag då, för att få plats med allt det jag har på trailern, så lägger jag då smalskopan i återfyllnadsskopan och så kärlkroken in i den. Och det här är ju också, ni ser, det är ju som fastnar lite kärl och sånt för oss. Jag använde ju det här rätt flitigt på förra läckan. Så de står ju inte riktigt bra. Nu blir det ju bra för då drar man ju en kedja. Både kedja i kroken och så drar man kedja här i fästet. Här. Och samma sak med den här. Den här står ju i regel väldigt bra för den här fastnar inte lika mycket. Men det är ju det här, det blir halkigt. Men då blir det så, är det ju ganska perfekt för då när jag lägger in den här så tar ju de här öronen i, så hydraulslangarna ligger ju väldigt skyddat där i. Och så tar jag den där sopen, den hamnar i sländskopan på grävaren och så ett spännband över. Så är det med det. Så imorgon ska jag bara traila därifrån. Ska vi lasta där imorgon bitti. Ja. Men det här var det. Nu ska jag se om jag ser mig själv. Det där var det för den här filmen. Så funkar det med YouTube och tjäna pengar. Och sen vet jag inte i förlängningen om jag kanske måste starta ett bolag för det här. Eller en enskild firma i alla fall. Det var mycket mer att tänka på. Jag som bara ville spela in film och dela med mig av vad jag vet. Men man lär sig någonting varje dag. Så tack för mig hörni. Och glöm för helsike inte bort och gilla det här klippet och prenumerera på kanalen. Så gör vi mer sånt här content längre fram. Tack för mig.